dörrarna. Stäng. Nu har de bytt ut Deve-Schindler, hissarna som var här. Övre perrong. Dörrarna. Stäng. Han brukar krångla där med dörrarna ibland. Gångtunnel. Vilken våning? Där va? Ja. Perrong. Övre perrong. Dörrarna. Stäng. Den där hissen är inte klar än. Övre perrong. Gångtunnel. Dörrarna. Stäng. För den där hissen som stannar hela tiden sist. Gångtunnel. Vi får ut.